McStuffinar i McStuffinstaden. Hej drottning Yonda, får vi titta när du sätter ihop ditt nya djur? Självklart, om ni vill skapa kungligt kungliga djur ska ni såklart titta på när en kungligt kunglig drottning gör det först. Ja, ja, nog med chatter. Nu visar vi hur man gör. Drottning Yonda, varsågod. Ja visst, först väljer jag kungliga delar till mitt kungliga djur. Jag tänker skaffa en kissekatt. Bra val. Redo, då kör vi. Åh, det här är läskigt. Åh, spännande, men mest läskigt. Kom, Sir Froste, ta det kallt bara. Jag tar allt kallt, jag är en snögubbe. Froste, du är ett gosedjur. Och det var inte det drottning Yonda menade. Hon menade att du skulle ta det lugnt tills vi... Nu kommer den! Kan någon lyfta upp den? Jag har inga armar. Åh, hallå min kära. Vilken kungligt vacker kisse du är. Åh, hon ser nästan ut som du. Ja visst, är hon väl underbar. Jag ska kalla henne prinsessan. Tack under kungen, jag är kungligt nöjd. Ding ding, ännu nöjd kund. Och som ni alla vet är det inte lätt att göra drottning Yonda så nöjd. Hon verkar verkligen gilla sitt nya djur. Kan man göra annat, flodhästen? Det gjordes ju åt henne. Syster Sally, vill du göra ett försök? Jag lovar dig att de här djuren är precis det du har letat efter. För om du söker dig en vän med päls och mjuk så hör på mig. Och innan du har valt ett djur så låt mig visa dig något. All röra, allt bus, allt oljud och stank. Förr kunde djurägandet skjuta dig i sank. Vem gillar djur som slickar eller leker hela dagen? När man kan ha trevligt djur som sitter still i van. Stig nu fram och få ett kungligt djur. Helt perfekt och programmerat rätt. Med diamant i halsbandet och guld på varje klo. Uppför sig perfekt och har en vacker dräkt. Alla kommer stå och glo. Stig nu fram och få ett kungligt djur. Tänk väl! Prenumerera för fler videor och häng med till Disney Junior för att se dina favoritserier.